Ja, då var vi framme vid söndagen och eh, då har vi bland annat Bournemouth mot Arsenal. Och du tror på Arsenal här. Ja, men jag gör det. Vissa är säkert skeptiska. Hemmalaget Bournemouth är inte så lätta att slå och Arsenal har ju faktiskt tappat lite onödiga poäng här på slutet. Eh, tittar vi på Arsenals match i veckan så eh, var man ganska temposvaga i första halvlek mot Southampton. Men i andra halvlek var det i stort sett spel mot ett mål. Totalt sett vann Arsenal skotten med 11-3 men Forster i uh, Southamptons mål blev man of the match han räddade en 3-4 givna mål och Arsenal fick nöja sig med 0-0. Och Jag tror att Bournemouth får betala för detta. Genom åren har vi lärt oss lite grann att Arsenal är ett lag som är bra på att studsa tillbaka. Att ta segrar efter att man har förlorat lite onödiga poäng. Och jag tror att det här kan vara en sån match. Vi vet ju också att Özil som hade lite fotbekymmer för några veckor sedan är tillbaka. Vi vet att Sanchez som har haft muskelproblem är tillbaka och även Coquelin är tillbaka. Coquelin satt ju på bänken i veckan. Han fick mycket kritik för det, Wenger, att han spelade med flamini istället för Coquelin. Så att räkna med att Coquelin kommer tillbaka från start idag. Han är faktiskt ganska viktig på det här defensiva mittfältet i Arsenal. Så att jag tror att ett i stort sett skadefritt Arsenal, i alla fall om vi bortser från långtidsskadorna på bland annat Welbeck och Wilshire, så ser det väldigt mycket bättre i Arsenal nu än för några veckor sedan. Jag tror att det kan bli en ganska öppen match här. Bournemouth gillar att spela en offensiv fotboll. Det brukar passa Arsenal. Så att, ja, till över två gånger av pengarna, 2.08, så provar jag att spela på bortalaget. Mm. Arsenal har ju haft lite problem med målskyttet senaste tiden. Ja, det är ju eh, framförallt Özil som ska servera och mm. ligga bakom till Geroud Men eh, nu har de ju även fått in Sanchez som, eh, med några matcher i kroppen, tror jag närmar sig toppformen. Så att, eh, jag tror att de har Bra chans att lösa det och de slog Bournemouth mm. ganska enkelt hemma. 2-0 så att, mm. uh, jag tycker att det är uh, inte klassskillnad men Arsenal är så pass mycket bättre att man ska kunna lösa det här. 2 0 8 det gillar jag också. Då lär ju vara rejält motiverade också för de måste ju haka på nu. De Helt kan ju rätt. inte ta på poäng. Bara tre poäng som gäller så det skulle vara oavgjort i slutet så kommer de ju verkligen att trycka på för att göra mål. Mm. Med all respekt för den här matchen så finns det en match som smäller lite högre ändå i, i Premier League och det är ju när Chelsea tar emot Manchester United. Ja, trots att det inte är något toppmöte på pappret så är det mm. ju oerhört intressant att se vad uh, Hiddink och van uh, kan hitta på här. Och jag tycker väl att det är två lag som uh, har varit nere och vänt lite grann. Mm. Uh, Chelsea har ju sett uh, lite förbättrade ut uh, på slutet och uh, även om det bara blev 0 mot Watford igår så var man ju närmast segern och uh, ja det ser hyggligt ut i Chelsea tycker jag. Ja, men svårt att hitta något riktigt speltips här på förhand. Jag tycker det är 2,07 är för lågt, men United mm. har ju också sett lite förbättrat ut på slutet, körde över Stoke i veckan och till och med gamle Rune har ju visat lite form. Så att uh, jag säger samma sak här som i uh, toppmötet på lördagen, mm. att uh, oddsen känns ganska korrekt korrekta. Jag väljer att njuta av matchen, jag lägger i alla fall inga spel före matchen, möjligtvis på livebetting i så fall. Ja. Förlorar Manchester United så lär ju van Schal återigen få höra journalisternas frågor om han ska avgå. Han brukar ju bli rätt han är ju ganska trött på det nu. Ja, han har sett väldigt trött ut. Men jag tycker jag såg lite livstecken i hans blick i alla fall nu efter segern här mm. mot Stoke. Man vann ju även i fa kuppen mot Derby. Så att eh, lite luft under viggarna har, har Franchal fått den senaste veckan. Mm. Vi tar oss tillbaka till, till Spanien. Och eh, där har du ett speltips eh, när det gäller Granada Real Madrid. Ja men jag har det. Och eh, jag tycker att eh, den främsta anledningen till spelet här. Jag spelar Real halv, Är att det är så pass stor skillnad på lagen. Real Madrid ser bra ut. Man har eh, vunnit tre matcher och kryssat en eh, med sin nya tränare Zidane. Har visserligen fortfarande skada på Bale men James Rodriguez har tagit den positionen och James ser bättre ut nu. Jag tyckte han såg lite tjock och, <laughs> och trött ut när han kom tillbaka från eh, vintervilan. Men James var klart bra här mot Espanyol förra veckan och eh, jag tror att ett Real som måste gå för tre poäng för att haka på Barcelona i tätskriden kommer att vara väldigt motiverade här och jag gillar inte det jag ser Granada. Det är ett lag med dåligt försvar och dålig organisation. och äh, Jag tror att Real har väldigt bra chans att vinna här. Man kan spela dem rakt till 1.26 men jag väljer att spela minus 1.5. Då måste de vinna med två mål eller fler till 1.76. Jag kollade deras tidigare möten. Real vann ju i våras med 9-1 över Granada. Mm. Det är förvisso bara en 1-0 seger i höstas men då hade de ju en kanske en lite tråkigare tränare. Då. Ja det stämmer. Benitez fick inte riktigt fart på det där laget. Nej. Jag tycker det är betydligt mer harmoni i Real för dagen. Mm. Och då sitter ni kanske där och undrar blir det inga tips från Italien här en vecka? Men det blir ju det för att Wilbacher har ju skickat med sig ett speltips trots att han är lite krasslig och det är ju den mellan Torino och Kiev och Verona där Thomas tror ju på en hemmaseger som man kan spela till ungefär 1,70 där Thomas menar på att de har blivit lite starkare med Immobile i laget där och att eh, Kevo har ju tappat sin bästa målskytt eh, Paloski till Swansea och eh, ja, de kommer få slita ordentligt. Så att eh, det blir en intressant match där mellan 11 och 12 som möts. Båda lagen har ju lite tveksam form sådär men Thomas tror stenhårt på Torino i den här matchen så att eh, det rygger vi ju givetvis. Ja absolut, det eh, lyssnar vi på och tar rygg på. Ja.